Hej, jag heter Kia. Vad heter du? Trevligt att träffas. Jag skulle vilja läsa en godnattsaga för dig. En saga som handlar om en kille som heter Neo och hans syster Moa och deras superkrafter och några superhjältar. Och så tar vi lite kaniner också. Låter det spännande? Bra. Ska vi börja? Lägg dig så där skönt till rätta som bara du kan. Bädda ner dig ordentligt under täcket och lägg dig skönt till rätta på din kudde. Det enda du behöver göra är att ligga där och ha det skönt och lyssna på sagan som jag berättar för dig. Andas med långsamma och djupa andetag. Då så, då är vi redo. Nu kör vi igång. Moa, Moa, kom nu, ropar Neo. Det är dags att gå och lägga oss. Barnen var förväntansfulla som de var varje kväll. För när mamma och pappa nattat dem klart, då hände det spännande saker i rummet. Alla superhjältar som bor i deras rum vaknar och barnen har fullt upp med att träna på att använda sina egna superkrafter. Superkrafter som en stor styrka och en snabbhet som inte alla har. De har också förmågan att förvandla dumma till snälla. Deras superkrafter gör att de kan förflytta sig långt, långt bort på väldigt kort tid. Och det är något som de behöver. De tränar nämligen bland annat på att fånga skurkar. Skurkar som bara vill förstöra för andra. Barnen använder sina superkrafter till att göra alla skurkar som de fångar snälla, glada och hjälpsamma istället för elaka och bråkiga. Neo och Moa tar skurkarna till sitt rum och sen kramar de skurkarna en efter en och vaggar dem i famnen som små barn. De sjunger godnattvisor och vyschar skurkarna till sömns. Och när skurkarna vaknar igen så har de förvandlats och är snälla. Det här gör barnen tillsammans med alla superhjältar som bor i deras rum. Där bor bland annat Anna, Elsa och Olof. Spindelmannen, Stålmannen, Batman, Hulken och Iron Man. Även Bamse, Lille Skutt och Skalman bor i rummet. Och tillsammans så ägnar de en del av natten till att rädda världen genom att förvandla onda skurkar till goda. Du kanske känner igen några av de här superhjältarna, för de kanske bor i ditt rum också. När de fångat alla skurkar som de kan få tag på för natten så kryper de allihop tillsammans upp i barnens säng. Moa och Neo lägger sig bekvämt till rätta. Och de är noga med att se till att även alla superhjältar också ligger bekvämt och har det varmt och skönt. De riktigt gosar in sig i kudden och drar upp täcket ända upp till näsan. Precis som du säkert gör nu. De blundar och andas med djupa och långsamma andetag. De andas in
och de andas ut. In och ut. Där i sängen ligger de nu allihopa och har det supermysigt. Barnen och superhjältarna har en väldigt bra teknik för att lättare kunna komma ner i varv och somna efter det att de har jagat och förvandlat alla skurkar. De brukar räkna hoppande kaniner. Små, lurviga och söta kaniner med långa öron och långa bakben i alla möjliga färger. Kaninerna kan vara svarta, vita och grå. Eller gula, röda och blå. Och till och med gröna och bruna. Kan du se alla dessa söta, skuttande kaniner framför dig? Försök att räkna dem. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ser du kaninen där borta? Ja, just den där borta uppe på kullen. Den där lilla gröna kullen. Den är lite olik alla de andra kaninerna. Den är lite större och den ser lite starkare ut på något sätt. Ser du hur kaninen vinkar på dig? Hur den vill att du och alla superhjältar följer med den och de andra kaninerna. Kaninen tar med dig till sitt bo. Ett bo som är fullt av mjuka sovplatser spridda runt om i boet. Alla med massor av lurviga och gosiga små kaniner att kramas med. Du lägger dig mitt i allt det gosiga och kan riktigt känna hur varma och mjuka alla kaninerna är. Du smeker deras mjuka päls med dina fingrar. Du kanske gäspar lite nu och dina ögonlock börjar bli lite tunga. Dina andetag blir lite långsammare. Och lite djupare. Åh, vad du myser av att ligga där bland alla de mjuka och gosiga kaninerna tillsammans med dina vänner superhjältarna. En efter en så somnar kaninerna. Du ser hur de kurar ihop sig och somnar med ett leende på läpparna. Och du ser att även superhjältarna börjar komma till ro och somna, en efter en. Dina egna ögonlock blir tyngre och tyngre. Och du tänker på dina superkrafter och på att mamma och pappa skulle bara veta vad det är som händer på nätterna efter det att de har nattat dig klart. Nu blundar du helt och hållet och du känner hur John Blund kommer och strör sitt sömnpulver fyllt med fina och spännande drömmar över dig. Du sjunker in i drömmarnas värld. Du andas in. Och du andas ut. Du får ett litet leende på dina läppar. Nöjd med ditt bidrag till att rädda världen. Och så sover även du.
Sov gott och dröm sött, du lilla superhjälte bland superhjältar.